Hej allihopa, det var Susanne här igen och välkomna till min YouTube-kanal. Är ni nya här? Hej, jag heter Susanne. Jag gör lite olika sorters videos, bland annat empties, kalenderöppningar när det är säsong för det, hauls, sångvideos, specialvideos, vloggar ibland, med mera. Så låter det intressant så får ni jättegärna prenumerera på min kanal. Jag ska bli jätteglad. Och veckans video blir då en empties-video för januari 2021. I den här påsen då har jag saker som jag har använt upp då, om man säger så. Och jag kommer göra en liten recension på några av sakerna. Säga vad jag tycker och sådär och ja, göra små mini-recensioner helt enkelt på sakerna som jag har använt. Så att vi börjar med videon helt enkelt. Och den första grej som jag tar upp här är en sån här C-vitamin boost-tablettskosttillskott. Jag måste äta sånt här för att jag har vitaminbrist. Jag har brist på lite alla möjliga vitaminer, D-vitamin och C-vitamin och lite sånt där. Det är en av orsakerna till varför jag är typ trött jämt. Så att då äter jag, lägger sån här i vatten, en sån här varje dag. Så brukar jag bli lite piggare bland annat. Så såna här brukar finnas med nästan alltid i mina empties-videos. Och nästa, resonerar lite pappersnäsdukar. Det använder jag också väldigt ofta. Det använder jag stort sett varje dag. Så det går åt väldigt fort. Det är sånt där som jag måste köpa ganska ofta för att det tar slut rätt så snabbt. Sen har vi en tandkrämstub. Då använder jag märket Sensodyne för att jag lider lite grann av ilningar och då är just den här märket bäst. Många tandläkare som har rekommenderat då den här märket då för de som lider av ilningar. Och den här är bra då, så lider av ilningar så är det väldigt bra att köpa använda just den här sorten då helt enkelt. Man kan använda nästan vilken sort som helst, man har många olika inom samma märke då. Men jag använder original då. Sen så är det original. Den jag tycker bäst om. Men en sån här tar ganska lång tid innan det tar slut. Så det här är en lite större tub. Jag har köpt 2 pack av såna här på normal. Lite billigare än att köpa. Sen har de kortare tuber på mataffären. Och de är lite dyrare. Så därför jag försöker köpa. Det här är lite billigare helt enkelt. Försöka få lite större förpackningar så att det räcker lite längre. Så nu har jag tagit slut på en duscholja från The Rituals. Och Rituals är ett bra märke men det är dyrt. Så att, därför handlar jag inte där jätteofta. Men det är inget större fel på det märket. Det är ett ganska bra märke. Ungefär lika bra som The Body Shop ungefär. Så jag kan absolut rekommendera Rituals. Nu har jag inte testat jättemycket Rituals-produkter. Jag har testat typ den här duscholjan. Så nu har jag testat en kroppsskrubb, den här orangea serien, och sen har jag några stycken body mist som jag använder ibland. Och så har jag testat någon duschgel och någon duschskum kanske också. Så jag har inte hunnit testa jättemånga produkter från Rituals, men några stycken. Och de jag har testat har hittills varit ganska bra. Så, och det här är en sån här minivariant då av duscholja och det var första gången jag använde duscholja av något slag och känns ganska bra tycker jag. Det fungerar i stort sett likadant som duschgel eller duschskum eller duschkräm, bara det är en olja istället för kräm då eller någonting sånt liknande som man gör rent sig med istället. Jag är inte så van vid duscholja men det fungerar ganska bra tycker jag. Så den var det inget fel på. Den var bra. Sen har vi en billig body butter från ett billigt märke, Dermavit 10, som jag köpt på normal. Den var väldigt billig, kostade bara 24 kronor. Jag har köpt flera sådana som jag tagit slut på några andra dofter då. Så att de här är väldigt bra. De här är ett bra alternativ ifall man inte har råd att köpa dem på The Body Shop eller så. Så då är det här ett bra alternativ, ett billigare alternativ. Man kan köpa istället ifall man... Som sagt, jag tycker att Body Shops Body Butter är för dyra. Och de här finns då på normal då. Och så har vi lite mer
pappersnäst ut där förstås då. Tycker upp lite råd då här. Nej, precis. Ja, som även teamtvål. Det är viktigt att man använder speciell tvål för stället, om man säger så. Utan parfym då. Så kan inte säga jättemycket om det här. Jag har bara använt just den här sorten en gång. Jag provar lite olika märken för att se vilken som är bäst. Ja. Och sen har jag en liten miniversion av ett typ pressat krämserum från Lumene. Den här fick jag i Lumenes adventskalender som jag köpte då förra året. Och den var första gången jag testat ansiktsserum som var i typ krämform. Det var, kändes ganska bra faktiskt för ansiktet. Ja, det är ett ansiktsserum då. Och jag har inte testat jättemånga produkter från Lumene. Men det här är en av de få produkter som jag testar från Lumene. Och jag tycker absolut att det här... Bra, Lumene är så här lite medeldyrt. Alltså lite mellanpris. Alltså, deras produkter i full size brukar kosta någonstans mellan 100 spänn och 150 kanske. Så det är liksom inte, det är inte jättedyrt men inte heller jättebilligt. Så att, ja. Jag har nog råd med deras produkter, men jag försöker ofta att köpa hudvårdsprodukter som kostar lite mindre, som kostar under 100. Bara för att liksom det är ju en del produkter man behöver och sådär. Så det blir ju en del pengar. Men ja. Men om man vill ha väldigt bra kvalitet så. Och inte ha råd med de som sagt dyra här, märkena. Så är Lumene ett bra alternativ. Det verkar vara ganska bra kvalitet på deras hudvårdsprodukter. Nu har jag bara testat typ den här och en Essence då, då, för ansiktet. Hittills. Men det jag testat hittills har varit bra. Det har inte varit något fel på det. Och jag tror att just Norden eller ja, Norden och Skandinavien verkar vara väldigt duktiga på just hudvårdsprodukter. Tycker jag. Men även länder som typ England verkar också vara ganska duktiga på att skapa hudvårdsprodukter, för jag har lite hudvårdsprodukter som är brittiska märken också som inte heller har varit något större fel på. Men i alla fall, så det här är en miniversion då, så, men den räckte ganska länge ändå. Sen har vi ju förstås då en fluorsköljsflaska. Och som sagt, jag sett tidigare så är det då den här sorten jag använder, märket Flux och med smaken hallon. Och det här är som sagt egentligen för barn, men det går jättebra för oss vuxna att använda den också. Och det är den helst den här jag föredrar som sagt då när det gäller fluorskölj. Så det är i stort sett bara den här sorten jag använder då. Sen har vi mer pappersnäsdukar. Pappersnäsdukar det köper jag på lite olika ställen. Det köper jag ibland på Normal eller Flying Tiger eller så köper jag det på min ICA-butik. Om jag köper på min ICA-butik då brukar jag köpa deras... En av deras billigare egna märken då, ICA Basic, för det är ett budgetmärke kan man säga, och som ICA har. Och det är absolut inget fel på det märket. Det är, de grejerna är jättebra. Så att, har man kanske inte jättegott med pengar så är det ett jättebra märke att hålla sig till när man kommer till ICA, helt enkelt. Många mataffärer har något eget märke som är billigare som man kan... Hålla sig till ifall man inte vill lägga ner jättemycket pengar på produkter. Sen har vi en kroppsskrubb från märket Inecto. Och det här är andra gången som jag har köpt den här kroppsskrubben från det här märket. Med kokosnötstoft. För att jag tycker att den är bra. Den är, kan vara lite rivig sådär. Men det är, jag älskar doften. Och jag tycker märket är helt okej. Jag tror att det här märket är utländskt, men jag vet inte riktigt vilket land det kommer ifrån. Men jag tror inte det är svenskt i alla fall. Men i alla fall, det här märket är faktiskt ganska bra. Jag har använt ganska många produkter från Inecto. Både shampoo, balsam, kroppsskrubb, hur ska jag säga? Och vad är det mer? Det är några produkter mer, hårolja. Och någon produkt till som jag inte kom på just nu. Men i alla fall, det här är ett ganska bra
budgetmärke. Så att säga ett billigare märke då. Så att, och det här märket, produkter från det här märket säljs då på normal. Så att på normal är det jättebra att gå till när man vill köpa nödvändiga produkter som typ hudvårdsprodukter, kroppsprodukter och sånt till ett billigt pris. Så därför gör jag det rätt ofta där. Det är mycket saker som är mycket billigare där än vad det är på andra ställen. Sen har jag tagit slut på en solskyddsfaktor, solkräm Nivea. Det här är då resestorleken då. Jag tyckte det räckte med den. Jag köpte den här på normal också då. Och som sagt, det är väldigt viktigt att använda solkräm året om. Inte bara på sommaren. Vi måste skydda oss mot solen hela tiden. Jag har hört det från experter som är väldigt duktiga på det här med hudvård och sådana saker. Så att jag har hört det från en säker källa kan man säga. Så att det är ingenting som jag har hittat på eller så. Så därför är det viktigt att ha sånt här alltid hemma. Och den här kostade någonting, ja, lite över 5 000. Så det var ganska okej pris ändå. Och Nivea är ett ganska bra hudvårdsmärke. Så det kan jag absolut rekommendera. Sen är det lite mer. Oj. Nu är det lite mer pappersnäsdukar då. Sen har jag tagit slut på en sån här bomullsrundels rulle, eller vad man ska säga. Ja. Och sån här tar slut ganska snabbt. För jag använder 2 sån här bomullsrundeller i stort sett. 4 stycken per dag, om man säger så. 2 stycken morgonrutinen och 2 stycken på kvällsrutinen. Så de tar slut ganska snabbt. Och jag försöker köpa dem då på billiga ställen som typ Flying Tiger, mataffärer, normal och sådär. Där de inte kostar jättemycket. Och sen så försöker jag faktiskt att köpa överhuvudtaget när det gäller mat eller när det gäller andra saker. Jag försöker hålla mig till ekologiska produkter om det går. Om de inte allt, ifall de inte kostar för mycket. Jag är mån om miljön och såna här saker. Och sen har jag tagit slut på en duschgel från märket Nofo. Det här har jag köpt på Rusta för ett tag sedan, för några månader sedan. Och den räckte ganska länge. Det var, när den var full så var det 250 ml och det räcker ganska länge. Inte någon jättemärkvärde, men den var helt okej. Okay. Kostade bara 10 spänn så det var bra pris. Sen så som sagt, nu när vi tvättar händerna jättemycket så dyker jag alltid upp några stycken såna här handtvålspumpflaskor. En eller fler. Såna här går åt väldigt mycket just nu. Och även handkräm och sånt. Allting som har med händerna att göra tar slut väldigt snabbt. Som typ handkräm, handsprit, handtvål. För sånt här köper många väldigt mycket just nu. Vilket är bra så att man hela tiden håller sig ren om händerna. Inte har några bakterier och så vidare. Så att de här brukar jag köpa antingen på den mataffären där jag bor. Eller så köper jag mycket sånt här på normal då. Eftersom de har mycket sånt till billigt pris. Måste olika att välja på. Och sen har vi en till sån här C-vitamins bustablettsrör då. Jag brukar köpa 2 såna här varje gång när jag köper nytt sånt här. Så att jag har ett tag och så. Ja. Sen har vi tagit slut på en ansiktsskrubb från märket Trines Wardrobe. Det här är producerat i Danmark, så det är också från Norden, Skandinavien då. Med arganolja. Den här tyckte jag var så där. Den var ganska snäll mot huden, men väldigt svår att få bort så när man väl ska då skölja av det då sen. Så att, ja, inte någon favorit. Märke direkt. Så jag har testat några andra märken som jag tycker är lite bättre. Så ja, nej. Nej, den här kommer jag nog inte köpa om, tror jag. Nej. Men kul att pröva alla. Och lite mer pappersnäsdukar. Och sen har vi använt upp en till body butter, en mini sådan. Den här kommer ifrån en annan adventskalender, Sense Collection, som jag också köpte då nu här förra året. Och
Jag brukar inte tycka om ingefära att äta eller sådär, men den här ingefäradoften var faktiskt helt okej. Det var inte så farligt faktiskt. Det luktade ganska okej. Det luktade inte direkt äckligt, men jag har ju andra dofter som jag tycker mer om såklart. Men helt okej som sagt. Inget större fel på den här. Och sen den sista. Nej, det är två här. Jag har också en ögonkräm som jag har tagit slut på från märket Apoliva. Då. Det är det här statliga apotekets egna märke. Då. Och det är ett rätt bra hudvårdsmärke tycker jag. Dels för att det är billigt och för att deras produkter, de produkter jag har testat hittills då, har varit rätt bra faktiskt. Och det här var liksom som en liten pump på en squeeze-tub. Det är inte så ofta jag ser det direkt. Så där. Oftast när jag ser en squeeze-tub för ögonkräm, då är det liksom att man trycker bara ut liksom vanligt. Ungefär som en tandkrämstub liksom. Så det här var lite annorlunda sätt att få ut ögonkrämen på. Men den var lite väl, vad ska man säga, gelaktig. Så att, kanske inte någon favoritögonkräm för mig kanske. Jag tycker nästan bättre om några av deras andra produkter. Men i alla fall, helt okej. Okay. Den gjorde ju typ det den skulle i alla fall. Och den här fick jag då som sagt i Apolivas adventskalender då, som jag också köpte förra året. Då. Och den sista produkten är en Deodorant som jag har använt upp då. LDB Hydra Sensitive. Doften är aloe vera och äpple. Och när man använder det här så ska då det hålla i ett dygn då. Jag köper lite olika märken så jag håller mig inte till något speciellt märke just nu när det gäller deodorant. Men jag föredrar när det gäller liksom sorts deodoranter. Det finns ju både spray och deo-roll-on. Så föredrar deo-roll-on om man säger så. Sånt som man liksom rullar. Det är den sorts deodorant jag föredrar. Så det var allt där. Så om ni tyckte om den här videon så tryck tummen upp så skulle jag bli jätteglad. Och jag ska försöka se till så att ni kan kommentera sen under sen. Kommer väl ändra det sen i inställningar. Prenumerera jättegärna på min kanal om ni inte redan gör det. Tryck på notisklockan så ni får en notifikation om varje gång när jag lägger upp en ny video på min kanal. Så att ni inte missar något roligt och intressant helt enkelt. Och ett viktig information nu då som jag tänker säga här. Innan jag går, är att jag, som jag sa även på Instagram, är att jag kommer ta en paus från YouTube i februari, förmodligen hela februari, så cirka 4 veckor då, för att jag känner att jag behöver det. Mår inte jättebra, jag är inte direkt sjuk eller så, alltså jag är inte förkyld eller så, men mina sjukdomar och som min astma till exempel som jag har, krånglar en hel del så att jag känner mig rätt sliten och sådär så därför så känner jag att jag behöver vila upp mig lite. Men vi får väl se om jag är någorlunda aktiv på någon av andra sociala medier eller om jag tar paus från alla sociala medier samtidigt. Det får vi se. Men som sagt kan ni även följa mig även på Instagram och TikTok. Jag skriver alltid under alla videos beskrivningar nedanför vad jag heter på de ställena så ni vet. Vad jag heter där så ni kan följa mig där om ni vill det. Se vad jag håller på med. Och ha för mig. Och jag har blivit mycket mer aktiv på TikTok nu då. Som sagt senaste typ månaden typ. Ja, det var allt jag hade för den här gången helt enkelt. Var rädd om er. Var snälla mot varandra. Jag älskar er jättemycket. Alltså det har gått väldigt bra för mig här nu här på TikTok de senaste typ 2-3 dagarna. Jag har fått väldigt många nya följare. Tackar jag jättehjärtligt för. Och jag har även fått lite nya följare här på YouTube. Tackar jag också jättemycket för. Tacksam för alla nya följare som jag får. Och alla snälla kommentarer som ni skriver och sådär. Det är jättetrevligt. Jag blir superglad verkligen. Tack så hemskt mycket för att ni uppskattar mig så mycket. Och för att ni älskar både mig och mina videos. Som sagt så. Även fast jag inte redigerar mina videos så jobbar jag väldigt hårt för att mina videos ska bli så bra som möjligt. För att allting ska vara i så bra kvalitet som det bara går helt enkelt. Jag är ju inte någon proffs-youtuber eller så. Utan jag är väl en hyfsad bra amatör-youtuber då.
influencer. Så att, och jag har ju egentligen det här inte, jag har ju inte det här som ett jobb eller så, utan jag har det här mer som en hobby. Så att ni måste ha liksom överseende på det liksom, så att jag kanske inte kan allting och så vidare. Sen är det ju så att jag har också en psykisk funktionsvariation, Asperger, som gör att jag också har lite svårare att förstå saker och att hantera saker och så vidare. Så ni måste ha lite förståelse för att jag kanske inte förstår allting. Eller så tar det bara helt enkelt lite längre tid innan jag har förstått någonting. Så att hoppas att ni har tålamod med mig och att ni förstår att jag gör verkligen mitt bästa alltid när jag gör någonting. Så, med det sagt så syns vi helt enkelt då om en månad. Då syns vi helt enkelt igen första veckan i mars. Så ja, nu säger jag däremot hej då!